Samuel Jacobi heter jag, driver Nordic Footprints i Husfallgölen i norra Dalarna. Jag såg den inte ens. Du serverar lite korv. Den är där, men det går fan inte sen. Ska jag ta skottet? Oj, vad fan gör det? Du ser, det är svårt. Jag har försökt att förklara för mig många gånger. Ja. Tack för kaffe och korv. Thank you. Vi tar det resten i. Okej. Det jag gör egentligen är att jag arbetar med människor. Men i samband med jakt och fiske. Alltså, vi ska gå in där då. Det är 300 meter någonting, men inte smälla i dörrarna som vanligt. Så våra kärnverksamheter, det är ju flugfiskekurser, fjällfisketurer och småviltsjakt. Ja, precis. Och det är framförallt tjäder, orre och ripa. Jag har alltid varit fiskeintresserad och av ett bananskal så halkade jag in på jakten. När jag var borta i Estland så fick jag skjuta ett rådjur. Så kom det då en vinter och vildsvinsjakt. Och efter gymnasiet så var det militärutbildning, jaktelev och så sökte jag vidare till någonting annat. Och då hamnade jag uppe i Övertorneå, pluggade till naturguide. Jobbade åt andra arrangörer där uppe med just småviltsjakt. Och på den vägen är det då fattade jag att skogsfågel och är något helt annat än fasaner och rapphöns.
Vad kul. Ja, det har varit ju lyckat. Så där, vad sa vi? Femte fågeln då? Den här femte fågeln, ja. Det är ju tjäder, orre och ripa som är våra största delar. Och sen är det då bäverjakt. Det är en liten del, men vi erbjuder det i alla fall. Sen har vi även en partner i Estland där vi erbjuder då älg, vildsvin och rådjur. Sen hoppas vi även till nästa år kunna erbjuda älgjakt här i Sverige. Liksom, den långa fula grenen där till höger, så följer man den in där. Ja, jag känner att det var skitsvårt att förklara vart den där satt. Ser du den tjocka, tack, ser du den tjocka granen? Nej. Och där sitter den halv dold och tittar på åt andra hållet. Ja, det var kul. Det blir en ordning att reda på den där hunden också. Ja. När hunden väl hittar en fågel, det är ofta att den sitter på backen. Och då flyger ju fågeln iväg. Och då ska ju hunden hitta den en gång till. Och när den då gör det, då kan man, tycker jag i alla fall, att de första 5 minuterna är de viktigaste. För antingen förstår då fågeln att hunden inte kan klättra i träd, och då sitter den. Eller så blir den nervös och byter träd och så vidare. Men har den suttit de här första 5 minuterna, då kan den då sitta en kvart, en halvtimme. Så man kan må lite kall precis i början och sen då ta sig närmare och närmare och närmare. Men det är egentligen hålla låg profil, gå långsamt och vara så tyst som möjligt. En kall vattenkälla. Den fryser inte ens på vintern, utan kan vara 20 grader kallt och vi gör toppjakt här. Det är öppet precis kring det här, men sen nedanför då är det ju såklart fruset. Tittar vi på jakten, och då pratar vi kanske Tyskland, Frankrike, ja, Italien, men även från andra kontinenter. Då är det lite mer exklusivt för dem att komma på en ripjakt till exempel i svenska fjällvärlden. Så att det var ju det jag menade också med att man jobbar med människor och inte med jakt eller fiske, utan det är olika personer, personmöten och kulturer och kulturkrockar ibland.